Med dig. Kolla, den går. Hennes extremflyg. Ja. Henry. Varför har du så lång antenn? Ja, för att den korta var slut. Jaha. Ja, det är högtidstand där. Bra drag! Very good, gummisnod. Motorn igång. Var igång. Går inget bra? Det går skitbra. Ser du inte det? Jo. Glöden lossnar hela tiden. Du behöver inte filma när det går som bäst. Lite blåsigt.
Ja, inte.